Hejsan, vi har kommit fram till femte delen, en liten del i kursen bara. Sociala nätverk, ja, vi har ju pratat mycket om sociala nätverk och om man gör en hemsida, om man har skrivit en bloggpost till exempel som man är nöjd med, så det är klart man vill att den här bloggposten ska nå ut till folk, att folk ska få reda på att den finns. Kanske vill du sprida den här bloggposten eller den här sidan du har gjort så mycket som möjligt och där kommer ju naturligtvis sociala nätverk in i bilden. Nästan alla sociala nätverk jag har hört talas om har en koppling för att låta externa ställen kunna länka till sociala tjänster. Om du till exempel har ett Facebook-konto så kan du alltid på olika artiklar i Aftonbladet eller var som helst trycka på gilla-knappen till exempel. Och på det sättet då så syns det i din Facebook-statusrad att du har faktiskt varit där och att du har tittat på någonting. Eller om du gillar ett klipp på YouTube så kan man säga det och så vidare. Det finns massvis med olika sociala tjänster och alla vill de hjälpa till att synas så bra som möjligt. Jag tänkte att vi skulle ta och titta på några exempel på det där. På den här sidan så har jag skrivit massa kod som ger er kod för att kunna hantera just det här. Jag tänkte inte vi skulle gå igenom kodraderna här. Det känns bara lite slöseri med tid. Men i alla fall, så att ni vet. Man kan göra länkar till olika sociala tjänster och alla sociala tjänster har något slags API för att ta emot sån här information. Delicious till exempel, som är den här bookmark-sajten, kan du på ett ganska enkelt sätt, om du är ute och surfar och hittar en bra sida, så kan du då trycka på en knapp för att lägga till den här sajten i din alldeles egna bookmark-samling på Delicious. Och till exempel i Delicious-fallet som jag har längst upp där så har man då löst det genom att ha en funktion som heter post och post ser då till att ta in länkdata från en viss användare och placera den här länken som en bookmark på Delicious. Samma sak gäller för Digg och Facebook och så vidare. Jag tänkte vi tar och gör ett litet snabbt fult hack och kopiera den här koden. Koden finns dessutom i boken. Jag har tagit koden ifrån boken så den finns där. Jag tänkte vi tar och tittar på våran sidebar. Och i sidebaren så tänkte jag vi tar och lägger till en liten yta för just det där. Vi kan väl kalla ytan för share. Och så klistrar vi helt enkelt in koden som stod på sliden. Snygga till den lite grann och så kan vi väl kosta på oss att lägga radbrytstecken också efter alla rader så det blir lite mindre grötigt i alla fall. Så där sparar vi det där och det vi har gjort nu är att i våran sidebar har vi gjort en liten enkel visare för hur vi kan låta vår sajt bli meddelad till alla andra. Vi tittar tillbaka till vår sida och reloadar hela härligheten. Och kanske borde ha haft en liten rubrik på det också. Vi gör en liten rubrik så det syns vad vi har grejat med. Share this kan vi säga. Sen fick jag dubbla radbrytstecken här någonstans också såg jag. De tar vi bort. Spara och testa. Under våra flickor-grejer så har vi nu fått enkla sätt att kunna dela med. Vi kan enkelt skicka det här till Twitter eller StumbleUpon eller Facebook och så vidare. Så att göra till exempel en sån här gilla-knapp på Facebook, ja det är inte alls krångligt. Share on Facebook, det är bara att klicka där och då ser Facebook API till att ta hand om det här. Snyggare såklart hade det varit om vi hade haft till exempel Delicious-ikonen för det här eller kanske byta ut hela texten mot en Delicious-ikon och så vidare.
De flesta sajterna väljer ju att inte ha textlänkar till såna här dela-knappar, utan att det bara är en länk istället med en bild. Svårare än så där är det inte, så vill ni kunna dela på era hemsidor så har vi koden för detta. Den ligger med i slidarna, så nu har ni den, och den finns dessutom i böckerna också. Jag hittade på, eller författaren i alla fall hittade på, de vanligaste ställena man kan tänkas vilja dela med sig av saker och ting på. Så där funkar det.